för Thomas Lilja plötsligt inte med. Fortfarande en borgerlig fempartiallians. Jaså, ni har redan kommit. Ja, välkomna. Välkomna, varmt välkomna till årets första Nordnyttsändning 1994. Kan ni tänka er? Det är inte klokt. Men innan vi ger oss i kast och avslöja 1994 också, för det ska vi göra. Innan vi gör det så ska vi minnas tillsammans 1993. 1993, året som gick. Året som avgick. Och det började ungefär som det slutade, med en rejäl knall. Fast inte med något fyrverkeri då, utan med en riktig jordbävning.